konstellationer innan. Vi körde lite av det här skivbolagsracet och försökte att vara jävligt nära och börja märka tendenser och hos oss själva att ska vi börja anpassa oss liksom. Och det ville vi inte. Så då la vi ner det och sen så låg vi i träda i ett halvår eller något sådär, ett år. Och sen när vi ska köra detta så bestämde vi oss från första början att nu gör vi exakt det vi vill göra. Inga kompromisser någonstans. I can never be what you want me to be. I can never be what you want me to be. Traktorbas, mycket traktorbas, goa gitarrer, groovy trumspel, stenhårt. George Clinton bara vilar som en ande över allting. Alltså. Your problem, not mine. Tractors are for free, I'm fine. Vi är kvar i Sverige nu. Vi ska spela på den här båten som alla snackar om. Med Sveriges gräddan utav bra rock i Sverige liksom. Och när vi är klara med det så sticker vi till London och tänker vi bo där nu ett tag framöver. Vi har en turné i en månad. Och sen får vi se hur länge det blir, om det blir över sommaren. Och vi kommer tillbaka från sommarfestivaler och sånt där. Det blir väl det också. Ni shoppar Sverige? Ja. Passar det inte eller? Nej, det gör det inte. Uppenbarligen inte så gör det inte det. Vi har fått reaktioner. Som just nu ger oss en känsla av att det kanske inte passar just nu. Inget fel på Sverige som sådan, men Sverige är ganska litet trots allt. Och det du kan göra i Sverige gör du rätt fort. Flyttar man sin bas någon annanstans i världen där det finns mer möjligheter så finns det mer man kan göra. Plus det faktum att här i Sverige råder en viss trend inom rockmusik just nu som är motsatt till vad vi håller på med. Hur känner ni er idag när ni har så mycket framför er liksom? Förväntansfulla känns. Jag tror sporten är lite och ta sig tid och njuta av det man går igenom. För att det är otroligt lätt som ett band eller som en artist och hela tiden vara nästa steg och se. För att vi är otroligt medvetna samtidigt om att det här måste följas upp. Nästa platta är ännu viktigare och plattan efter det är ännu viktigare än förra plattan. Och så kommer det fortsätta.